Välkommen till Soab. Vi har allt för ditt husdjur. Vi har ett brett sortiment för dig och ditt djur, vare sig du har hund, katt, fisk eller fågel. Eller kanske en hamster. I våra hyllor finner du allt från foder och leksaker till mediciner för din vän. Varje månad kan du ladda ner månadserbjudanden på olika produkter från vår hemsida. Visste ni att vi tillverkar namnbrickor till din hund eller katt medan du väntar? Välkommen till Soab. Det mesta och det bästa för din vän.